Ja, Robert Berger, och vilken fin tidningsartikel hade det här förra året, eller? Ja, men det, äntligen! Du bytte med på den. Nej, jag vet. Men det går bra ändå. Det går bra. Du fick en fin tröja av oss från Botsamarinet här. Så exakt. Det komplicerade upp. Ja, exakt. Det är inget konstigt. Ja, givetvis. Nu måste jag fråga dig, guld, hur känns det? Underbart. Ja. Underbart. Ja. Absolut. Ja. Jättebra. Ja. Jättekul och på alla sätt och vis. Vi har verkligen kämpat för det. Så ja. Det är hur kul som helst. Nu är vi bara hem. Ute i fyra och så ute i Europa. Ja, ja. Det är också. Ja. Fira eller Europa? Ja, exakt. Ja. Nu är det bara hem och fira och bara ha det gött. Och för vi har ett SM-guld! Ja, exakt. Jag sa det att vi skulle träffas efter ett hattrick. Det blev så. Var det motivationen där, det sista som gjorde det för dig? Ja, det var det. Det är klart, jag vill göra så många mål som möjligt, givetvis. Men nu blev det tre och jag är jättenöjd. Och vi vinner. Framförallt det. Vi tar hem det här SM-guldet som vi har kämpat och slitit för, så det är helt underbart. Helt underbart. Tre månader, det står för hälften av målproduktionen. Det är ganska gött här. Du planerar väl inte att sluta med futsalen nu, va? Utan du fortsätter ett tag till. Ja, det gör jag. Det kommer jag alltid göra. Vi får se dig på futsalplanen de kommande säsongerna också. Det tror jag nog. Absolut. Så länge kroppen håller. Exakt. Ja. Det gör den. Ja. Det gör den. Än så länge. Okej, ja. Hur blir det nu i Uddevalla? Mottagning? Har ni förberett något? Jag vet inte alls hur det ser ut, men det har de nog säkert gjort. Ja, hoppas det i alla fall. Ja, definitivt. Ja. Det har de säkert förberett något. Ja. Och lite längre sikt kanske tror du får in, men Europaspel? Ja, det får se. Jag vet inte ens när det drar igång, men det ska bli oerhört kul. Det ska bli kul att spela i alla fall. Definitivt. Så det är jätteroligt. Ja. Det är jätteroligt verkligen. Ja. Det blir väl målgaranti för dig nu då i framtiden då. Det har ju väl varit mål i semifinal varje nu och även i finalen. Ja, alltså det går att räkna på dig när det gäller, känns det som. Ja, det är oftast. Det är inte många matcher jag har kommit mållös. Så att det känns bra. Ja. Det känns jättebra att göra det. Ja. Absolut. Ja. Definitivt. Ja. Ja. Till sist då, hur låter den vinnaren? Så är! Fan vad gott. Härligt, grattis till seger.